Det är tvåmålsskytten Niklas Bogström efter den här premiärmatchen mot Linköping. Ja, vi får vara nöjda med de här tre poängen. Och vi kan göra en bra första och lite problem i andra, men i tredje kommer vi upp igen. Och, ja, då vinner skotten, men vi är ganska effektiva idag och vi vinner på det. Och skönt också. För egen del att få göra två bästa poängen i ena säsongen. Varför blev det två mål för dig idag? Vad hände det? Ja, jag råkar vara på rätt ställe, rätt tidpunkt. Ingen mer. Det ledde att jobba fram fint där punkter, men jag kom med låg fart och hade ganska rätt att få ner målvakten och hitta lite plats där i stolpfoten. Och sen andra målet så var det fallet och skickade upp på mål och bra passning som jag får en styrning på. Den går någon konstig båge rakt till målvakten och in i mål, så ja, det känns bra. Ni vinner ju med 5-1. Var det ni som var bra eller Linköping som var dåliga, tycker du? Jag tyckte faktiskt att Linköping var bra idag. Vi var, som jag sa, effektiva. Det som gjorde att det drog iväg lite, men jag tyckte det var en tight match. De hade riktigt bra powerplay framförallt, och vi hade lite problem